Sätt upp och knäpp här. Yes. Och posture. Ja. Titta upp i taket. Titta upp i taket. Upp i taket. Titta upp i taket. Ja. Knä till mitten. Ja, precis. Ja, du den. Luta dig bakåt, sätt på rumpan. Knä till mitten. Upp i taket. Ja. Så ja. Yes. Försök flytta knät till mitten. Ja, snyggt. Fortsätt. Ja. Sluta dig bakåt. Där. Snyggt. Bra. Kontrollera först. Spår. Få in foten. Svep. Skifta ut höften nu, Per. Per på höfterna, ligg inte rakt ner. Där ja. Fortsätt. Där ja. Och så kryper upp. Var tight. Få ut höften. Där ja. Fortsätt jobba där, Per. Där ja, skitbra. Nice. Kom igen bara, Per. Aktiv. Upp i taket. Tredje prismatch alldeles strax. Det är på matta 1. Masud Sanganen och David Gustafsson. Och därefter finalen i minus 70. Nasir Audi Marcus Göransson på matta 1. Ja, snyggt. Bra, Per. Snyggt. Akta dig. Upp. Ja. Vi ser igen. Rygg. Ta rygg. Koppla in huckarna nu, Per. Du måste ta poäng nu. Du har vänster ruck där, kom igen. Gått 3.45. Språl. Yes, kom igen, bra. Ja, gå på den. Tro på det nu, Per. Men Per, tro på den. Justera. Där ja. Ja. Tro på den, Per. Tro på den kommer. Kom igen. Yes. Det är bara att fortsätta, Per. Jobba in armbågen Kom igen. ännu mer annars. Det är 30 sekunder kvar. Kom igen nu, Per. Där ja. Kom igen. Tryck, Per. Den är din. Hur fan säger man rock the baby på svenska? För det är det jag inte gör. Ja, vagga. Vagga barnet. Ja. Aktivt nu, Per. Gå på. Kom igen, kör Gå sten på och vad sista. som helst nu, Per. Sista nu, allt och svep han. Gå på vad som helst nu, Per. Svep. Men. Yes. Vad är det? Jag såg att han tappade. Vad tappade vänner? Tappade han? Jag såg att han tappade. Men han fick in ett tjock.
Fan, jag såg inte det. Ingenting.